Hallå? Jag hör inte vad du säger, tante. Jag har i 50 år burit en hemlighet av att egentligen veta att min dotter inte hade den pappan hon trodde att hon hade. Och att ingen har vetat om min hemlighet. Absolut ingen. Jag har precis fått ett jättekonstigt telefonsamtal. Av någon som sa att han var min bror. Hur ser din anklagelse mot mig ut? Det enda hon vill är att jag ska säga att jag älskar dig. Alltid glömt, alltid förlåtet. Jag är expert på att bära en hemlighet, men jag är inte expert på att analysera vad det innebär att bära en hemlighet. Jag ska åka hälsa på någon som då på pappret är min pappa. Jag mediterar och jag gör yoga. Jag står på huvudet och försöker att tränga in i djupet av liksom själen. Jag är väldigt glad att det är just han som är min pappa, känner jag nu. Det är överraskande att vi hamnar i baksätet på en gammal bil. Eller jag vet inte vilken bil vi hamnar i baksätet på, men i baksätet på en bil är det i alla fall. Alltså vi började prata om sex, tror jag. Och tände på varandra, körde in på en parkering. Antingen tycker jag synd om henne, eller så är jag skitarg på henne. Alltså det är så lätt att säga att man ångrar sig. Men då måste jag ju också vara den jag inte var. Jag har ju varit så invävd i mitt liv på något sätt. Så att det är ju något som jag har fått balansera hela tiden. Att inte försäga mig. Men har ni inte egna hemligheter?